Välkommen till produktivitet. Mitt namn är Martin Lindskog, avsnitt 65. Hej Johan. Hej Martin Lindskog. Ja, nu ändrar vi ordningen lite grann. Ja, jag tryckte på mitt namn. Jag funderade på, vad heter jag? Ändra ordningen? Nu förstår jag inte. Vad är det du ändrar på? Ändrar ordningen på förnamn och efternamn? Eller ändrar du ordning på liksom stavelserna i efternamnet? Nej, avsnitt. Vad är det du ändrar ordningen? Introduktionen, ja, jag vet inte. Ja. Vi får lyssna på det sen. Ja, men det var ändå att jag kan förstå om man tvekar liksom på vilket avsnittsnummer det är, men just att tveka på sitt efternamn. Ja. Det brukar du väl inte handla upp så mycket? Ja. Nej, det är Lindskog. Mm. Faktiskt. Det är bra. Då har vi rätt ut det. Mm. Mm. Men det kanske var att jag tänkte på att säga det på gotländska. På en tre, vad säger man? En stol med tre ben. En kränkö. Mm. Eller det är mjölkpall är det till och med. Mm. Och vi dricker det nu då. Speciellt. Inte, vi dricker inte en mjölkpall alltså. Vi dricker det. Och inte en gute heller utan en blandning. Vi heter guteblandning. Äkta vara. Mm. Och det var det som var att ser man logotypen, kränkö, te och kaffe. Med en då kränkö, en mjölkpall och en farbror som sitter med hatt och en tekopp. Så är det den äkta guteblandningen från 1978. Deras första produkt tror jag det var. Ja, så. Lika gammalt som mig då. Ja, gratulerar. Tack. Så jag är lika gammal som blandningen vi dricker alltså. Eller liksom. Mm. Något sånt, ja. Ja, det är bra. Då har du ett riktmärke här. Vad mer säga om detta? Det är ju då 7 sorters te. Det har vi haft med någon annan gång, just att det var 7 sorter i en blandning. Mm. Och framträdande är väl, tycker jag då, att det är citrus och anis. Jaha, ja. Mm. På lukten, va? Ja, och från man känner i när teet som ligger i påsen. Mm. Ja, det vet jag, det var något när jag grejade, men jag var för disträ för att jag registrerade inte att det smakar så mycket. De säger ju att den är mild, och jag tycker att, men det är väl då kanske förvillande då med lukt och smak. Jag tycker den luktar väldigt mycket alltså i när den låg i påsen och när den har dragit. Jag har haft den i mer sån där, min kan jag ha liksom blivit lite avslagen, eller vad säger man? Just det. Så jag har haft hur du har förvarat den. Men jag tänkte att det är inte så, det är bara liksom en som en liten ton av anis. Alltså den är inte framträdande. Nej. Nej, och det är väl det. Man får smaka sig efter den. Det kan vara det, för jag gillar ju lakrits och sådana här liknande saker som anis, men det kan vara att jag känner just det, att reaktionen då på anis, att det är något som sticker till då. Jag tycker det luktar gott och det smakar gott, och de har ju då som sagt, det här är en väldigt populär blandning då. Så de har hållit vid den då. Och de just vill bifoga länk där då, just att man kan se att det är en äkta blandning då. Ja. Mm. Det är svart te. Jag drog det i 4 minuter ungefär. Samma här. Och då är det ju samma sak igen då med, du har din vita kopp, jag har min genomskinliga. Med färgen. Just det. Sitta i. Mm. Nej, men jag tyckte att det var. Lite ljusare än förra gången, men ändå är det ju, har det här bärnstens. Färgen. Yes, ja, det har den ju. Den är ju. Ja, precis. Lite ljus. Det är inte den här djupa. Den där, men den är ganska lite ljusare. Och jag tycker ju också att den är så rent smakmässigt. Är den ju. Ska man säga, teblandningen. Alltså bara teerna är ju. Det blir ju en mild smak. Det tycker jag absolut. Att det, Jo, men det, och då stämmer det väl på vad de beskriver, tycker jag. Det är som jag säger då igen, att det är väl då den här anisen och citrusen som gör med lukten då.
Men de säger så här på förpackningen, som jag har då använt även då de här Wheelocks, lite klippen som håller försluter sig. Vårt första och mest omtyckta teblandning föddes en vårdag 1978. Smaken är frisk, fyllig och mild med inslag av citrus och anis. Mm. Det är väl inte... Jag vet inte. Det är inte det mest spännande teet jag har druckit. Mm. Skulle jag säga. Jag vet inte, det känns som att... det var väl Mittens rike vi drack där det var 7 sorter också, tror jag. Ja. Det är ju inte sådär, men... Och det var den vi sa, att när man börjar dricka den, att man vill ha mer om en gerard, det var den här blandningen som gjorde det då. Mm. Ja, men precis. Så, här tycker jag väl lite mer att... Jag ska inte, men alltså det känns som att de tar ut varandra. Istället för att komplettera varandra så tar teerna ut varandra. Så att det blir en ganska... Ja, jag vet inte, alltså... Nej, det blir en små... Alltså sådär, det händer ingenting som det gjorde med Mittens rike, att det börjar som... Börjar... Jaha, man känner nytt och så vill man ta lite till för att undersöka mer och mer. Här är det liksom... jag vet inte. På något sätt så... så förstår jag inte vitsen med att göra blandningen. Alltså jag förstår det, men att det blir ingen ytterligare smak av att blanda så många teer i detta fall, tycker jag. Mm. Ja, det är inte intressant funktion, för jag försöker då se det då, om vi säger så, jävelens arrogant. Hur kan den ha blivit så populär då? Jag känner ju då, det är precis som söderblandning och par andra. Vi har väl någon framtida vi också kommer testa som har rätt många sorter då. Mm. Och det är, tror jag, den här lukten, att om man då gillar anis eller citrus, öppnar upp påsen och får den här lukt. Och sen är det att det är ett, ja, det är som du säger, det är en svart teblandning, men den är lite, jämfört med andra teer, som om man säger då att man är nybörjare eller får testa det här, så kan jag nog se mig att det blir en favorit. Det är ungefär så jag försöker resonera. Den är väldigt, ska man säga, det är en väldigt enkelt te, alltså just att ta till sig. Men det är det som jag sa, som jag funderar på, är liksom om det... varför man har 7 sorter, alltså varför, alltså när det är ju som någon, alltså vi kanske hade räckt med 2-3, alltså utifrån så som jag tycker att den smakar, så känns det som att man har gjort det lite krångligare än vad det behöver vara. Mm. Det här skulle vara intressant om vi då, när vi står öga mot öga någon gång mot de här kränkubben. Det finns säkert en jättebra anledning till det, men just så som jag... Ja, jag tycker det är bra att du kommer med sån kommentar, för, och det skulle vilja vara intressant att höra teblandaren, för jag försöker ju då, som har gjort en egen teblandning då, att sätta mig den både i en egen situation och för en framtida tedrickare då. Just hur man har gjort det här. Och igen då, vi jämför med då Mittens rike där, så är det ju något, och det kan om det vara det här med lapsangen eller blandning mellan grönt och svart, att det är något som gör då triggar, att man, ja, man funderar lite, ja, vad är det här, och så blir, ja, jag vill ha en dricka lite mer av det. Och det här är väl en annan det är väl någon sån här bas, trygghet på något sätt. Man får det här, luktar, det är anis, citrus, det är en rejäl, men som du säger då, resultatet då kan vara då, som de säger själva då, mild blandning. Mm. Och vi har väl tränat oss här lite nu under årens lopp. Förhoppningsvis. Ja. Så. Mm. Nej, men jag känner att jag tycker inte att det, alltså anissmaken är inte så mycket, men den lägger sig ju efteråt, alltså det lägger sig en, ska man säga, en hinna av anis. Ja, jag läste dina tankar där, ja. Det är väl det jag känner, att jag gillar ju anis och lakrits, men det kanske har någonting med den här, att den kan göra det, att den kan lägga sig. Och det är kanske det som många då som gillar, om vi säger så, smaksatta teer, tycker om det här. Det är det enda den förklaringen jag kan ge. Och det skulle vara roligt att få lite, hur ska jag säga, alltså någon som bollar tillbaka det här och säger, för det borde finnas många fans utav den här blandningen.
Så ni får gärna sprida ordet av den lilla skaran vi har av lyssnare. Om vi hittar någon riktig fan. Och det behöver inte bara att man är just på Gotland då, utan man kan vara någon annanstans. Nej, jag väntar ivrigt på att bli motbevisad här. På min, ja, hårdsågning av en 40-årig favorit som jag bara ingen respekt alls. Där. Jo då, det har du. Jag gillar din rättframhet så. Och det är ju första anblicken. Eller första testet. Ja, jag har aldrig druckit den förut. Och vi pratade ju innan då om andra typer av teer. Och frågade mig om vad man kunde hitta den här sorten. Just det här med blomte. Men det här som nu när det börjar nalka sig snart jul hade ju varit, jag tror det kan vara en present då. Att det, någon som säger som tycker om te eller har i skafferiet. Sen är ju nog att den här har nog blivit känd. Jag vet ju inte då, men söderblandning är väl rätt så minst sagt känd från Stockholm väl. Och det finns ju här i Göteborg, jag vet inte hur känd den har blivit utanför Göteborg då, men Göteborgsblandningen. Och det finns säkert andra då. Vi hade ju den här, vad hette den här som var uppe i, som vi, Brunkulla. Ja, just det, ja. Så nu vandrar mina tankar här, så ni får igen då, lyssna, får gärna då tipsa oss om lokala favoriter. Ja, nej, men det är alltid roligt. Så, att, så kan vi göra en liten sån här guidad tur. Kanske ska ha avvakta några veckor i alla fall innan jag åker till Gotland istället. Nej, men det är ju väldigt, alltså nej, men jag kan också någonstans förstå att den blir populär, för det är ju enkelt att ta till sig. Det är väl det jag far efter, om man säger så. Det är väl det, ja. Så, och ändå inte, alltså det är ganska nära alltså, rent svart te. Det är bara, alltså den är ju, om sen på söderblandningen, den smakar ju väldigt mycket, har jag för mig. Den är ju ganska liksom blommig. Just alltså, den är blommig, det är så bra. Den här är ju lite mer, alltså nedtonad, man har bara en aning av lite citrus och anis för då. Så att den är nog, alltså har man ingenting, alltså om man inte verkligen avskyr anis eller lakrits, så ser jag inget liksom varför man inte skulle gilla den, eller om man inte avskyr te också då, men alltså så. Nej, men det är väl en bra grej, och det är väl det som har väl varit en, det skulle vara intressant att höra om vi skulle ha alltså mer fråga dem på Kränkö, hur man kom fram, alltså första blandningen. För detta är ju då runt 80-talet så var det ju då, var det lite teboom så sett, alltså som en social och sällskapsdryck. Det fanns ett tesällskap där som han, Otto Wigard, pratade med mig om i slutet av 80-talet och sånt där, början 90-talet. Så det här kan ha, det kan vara den tajmingen också. Så det, jag tycker det är intressant du sa, för vi har ju reflektioner som förra gången när vi prövade den här frukostblandningen då, Oscars blandning. Nej, Oscar var ju gången, det var ju Gotlandic frukost, sen Oscar hade ju nog lång ytterligare längre bak. Ja, just det, så var det. Du ser. Så. Så att, nej, men jag tycker ändå att man, det är inte så att jag inte gillar den. Jag tycker ändå att den är liksom, den är schysst, den är ganska enkel. Jag vet inte vad man ska säga, liksom vardaglig, alltså det men lite så, den är inte jättespännande. Nej. Men den smakar ju gott. Skulle jag väl kunna sammanfatta det med. Och sen är det ju mycket tyck och smak, alltså så att, nej, men det är som ett säkert kort, tror jag. Samtidigt som jag då igen då, för att
ja, inte krångla till, men som gillar lakrits, anis och den här smak, och även citrus med bergamott. Mm. Som du säger att det lägger sig lite, så jag skulle väl inte kanske dricka den varje dag. Men ibland nu när vi säger att det börjar bli lite kyligare och annat, det är en sån här både enkel och lite rustikt, och lite att det luktar gott. Och det är väl det jag tror många som, när det blir de här nu, har du beställt julkalendern från Kränku? Det blev inte så mycket där alls. Jag missade ju den första hos Java. Mm. Den tog slut och Kränku, de tryckte ju på ganska bra, men nej, det blev inte så, för att det var liksom jag skulle inte ha något annat, och jag tyckte att det blev för mycket frakt. Jag vet inte, det blev nästan 70 spänn i frakt för en till kalender. Som ett sidospår finns det ju två tjejer som hade startat det, som var det på Brewhouse eller var det? Ja, det var här i Göteborg, som ett litet projekt, och det har ju blivit en väldigt stor grej. Och jag har väl, utan att säga för mycket, lite tankar om det sånt också. Men, ja, det är de här pusselbitarna som ska på plats. Jag tycker det är intressant hur man kan bli introducerad till te genom att dricka det då under juletid, eller framförallt under en hel månad då, eller 24 dagar. December. Så ja, jag tycker det är lite intressant på det viset. Så att, ja. Nej, men så det tycker vi om det helt enkelt. Så att, om ni har möjlighet eller så tycker jag att ni ska testa det eller så. Och jag tror att det är ändå så där, även om det är en stor favorit hos dem, så är det ju ändå inte alls lika, antar jag, det är ju inte lika stort som någon av de här vanliga liksom, ja, de här gula påsarna eller sådär. Så det är ju ändå ett sätt att erbjuda en ny smak utan att sticka ut för mycket. Ja. Just att man kan ta dem som dricker, som är van vid de här vanliga påsarna i affären eller påsarna på jobbet. Och bjuda på en guteblandning och ändå få en liten annan upplevelse, men ändå känna igen sig. Locka in dem i te. Träsket, det är väl bra. Ja, men, och det finns ju, om man går in på Kränkus sida då stavar de ju det K-R-E-A. Det är ju E, men på webbspråk så är det kraenku.se. Man kanske går med E också där om du skriver in det. Jag skriver kraenku.se så hopplar kommer det då automatiskt. Och där står ju också en återförsäljare då, där de har den här blandningen. För de gjorde ju det här poängen då från 2013, som har skrivit varumärket för äkta guteblandning. Där stod det då hur man kunde få det utanför ön. Eller på fastlandet. Ja, det ser jag nu här. Så. Oj, det finns i Göteborg. Ja. Nej. Jo, det finns det. Men det finns inte på dem. Den affären vi frekventerar vanligtvis. Okej. Jaha. Ja. Nu är det sån här äldre... den klassiska äldre män, när medelålders män surfar i radio. Det är alltid lika populärt. Ja, du får ta en selfie och lägga upp den. Ja, men det blir en perfekt övergång till vad vi konsumerar och ämnet, så att äldre män ska hålla ordning på tid och rum. Tidrum, ja. Nej, men jag har kommit till en sån här, pratat om att jag halkat ur min läsmode, men jag har hamnat i en sån här tv-serie-mode istället. Att jag har mycket, jag har ändå, och det finns ju olika, ska man säga, olika behov man kan ha. Så vi har börjat kolla på en serie som heter Outlander, jag och min fru, som vi har kollat på tillsammans. De är ganska bra när den börjar ta sig. Den var lite seg i början. Sådär då. Så den är ju mer sån här underhållning, lite spänning, mysigt på kvällen och sådär då. Och sen har ju jag en serie som jag har kollat länge på. Jag har kollat
Men när du säger mysigt och den säger då kniven mot strupen, alltså... Ja, precis. Är den... Och det är ju då den som är... alltså, jag tror att alla har en sån här serie och det kan gå i en sån här... ska man säga? Inte hjärndöd i fel ord, men alltså när man är trött. Ja. Och det, man liksom bara, man vill bara ta emot. Man vill inte behöva bearbeta det som händer. Man vill bara, okay. bara gå rakt igenom. Är den rolig? Är den farlig? Är den... Nej, alltså det handlar om restauranger. Jaha, okay. Restauranger som har kniven mot strupen. Alltså de okay. har inga gäster. Ja, de gör det oftast. Det är liksom lyxfällan för mat. Jaha, okej. Okay. Mm. Alltså... kan inte ta hand om våra pengar, vi är utfattiga. Vi kan inte ta hand om våra restaurang, vi är inga gäster, men sådär. Och då kommer en kock. Ja, men det är inte han den galne kocken, eller arge kocken, inte han engelsmannen. Nej, det här är ju en svensk variant av Aha. Gordons Kitchen Nightmares. Okay. Alltså ja, det här är... Ja. Men han är lika galen, han som är första säsongerna. Alexander Nilsson, han är... De har hittat en bra vad ska man säga, motsvarighet här då. Så att det är roligt, men det är så här. Och det är lite så där. Jag tycker den är bra, men den... Nu, jag har ju sett, så är jag inne på säsong 5 nu. Oj. det är lite samma. Man har lite, det finns några till. Så att, här har ju tips på till de som producerar, varför inte få in ett te på menyn? Mm. Kanske jag kan sitter ju fortfarande så då, säsong, vad det sa jag? Säsong 5 eller någonting, och undrar när det liksom, när de ska börja ha vegetariska rätter på menyn. För okay. nu är det liksom så här. Det är det inte, det finns inte. Nej, det finns inte. Man kan säkert beställa det, men det är så här liksom, det är väldigt så där helstekt lamm. Okej, okay. ja. Oxfilé med sås. Alltså så okay. där, mycket stora, feta köttbitar liksom. Kanske det som är utmaningen. Ja. Jag är på 2013. Så att det kanske jag tänker att det är snart där börjar det bli lite mer. Mm. Och så. Men det är ändå som sagt, det är bara sån här när man är trött och vill bara skölja över hjärnan lite. Ja. Så det är den. Så den det kollar jag på, det som sagt, det, jag hade en period. Du kan väl tipsa mig när det kommer in en serie typ Cheers eller något sånt där, då kan jag tänka mig att se på något sånt. Nej, men jag kollade ju på för något år sedan när jag var jättetrött. Då kollade jag ju på Big Bang Theory liksom från början. Jo, men det också är det. Det behöver man inte processa på något sätt, utan det är bara att skölja igenom. Ja. Och det är lite samma här. Det är liksom tillräckligt spännande. Ja. För att man ska sitta kvar. Ja. Så såg man det. Jättelångt om den serien. Ja. Ja. Och sen konsumtion är ju också, jag är lite klassisk konsumtion, det är som man tänker på när man just att jag har konsumerat mina pengar, jag har köpt så. Efter Black Friday och snart är Cyber Monday. Ja. Mm. Och det är egentligen bara en sak, de här, så jag har köpt två stycken böcker från Dingbats som jag har pratat om. Ja just det som jag nämnde på Instagram där. Som jag även intervjuat på Pen Meets Paper. Mm. Och det var väl en halv, eller sån där, jag behöver ju en till journal, eller loggbok, dagbok. Och när det var rabatt så passade jag på att slå till och då tog jag två, för att jag egentligen behöver bara en. Så de är väl på gång. Sen har jag ju suttit länge och väl och hukat mig av min nya mikrofon och min gamla mikrofon. Så att jag har haft säkert i flera månader i min lilla varukorg på Amazon ett mikrofonstativ som är en sån där gammal klassisk skrivbordslampa, ser det ut som. Som man kan liksom rycka och dra och höja och sänka. Hur får du in den i lådan då? Eller, men jag har ingen låda längre. Nej, du har ingen låda. Eftersom jag har, den nya micken är ju riktad. Ja, så då blir det så. Jag behöver ingen låda till den. Nej. Och då kan jag ju vara lite fri och då kan jag försöka sträcka lite på mig. Så det är tanken med den då. Och då passar jag på också, som vi har pratat om, att ta med Bullet Journal-boken av Roger Carroll. Den kommer också. Och så tog jag en bok
om någonting som heter Zentangle. Som är jag vet inte vad man ska kalla det. Alltså det är en blandning mellan meditation och konst. Det är några som har utvecklat på att man ritar mönster. Och då är det de har liksom hittat men de har hittat mönster som de vet att man blir avslappnad av. Mm. Så att man sitter och så är tanken att man ska försvinna in i den här och liksom den här, och då finns det några officiella mönster och sådär. Och jag som har så svårt att komma på vad jag ska göra när jag vill göra det, tänkte att det kan vara skönt att ha en bok med några sådana som man kan testa då. Mm. Så det är på gång. Så det ska bli kul. För det är ofta jag vill bara sitta och ta det lugnt och inte. Och det är ju det. Jag har pratat om alltså förr så här reptilhjärnan drar ju fram mobilen varenda gång. Mm. Och det, man blir ju inte jättepigg av att vila med mobilen. Mm. Men man blir ju pigg av att vila. Alltså just att ha, vara analog istället för att sitta med penna och papper eller läsa en bok eller en tidning och sånt. Så det här är väl också ett sätt att ha flera verktyg i fighten mot mobilskärmen. Mm. Ja, jag får ju det här från senaste iOS eller från iPhonen, skärmtid. Som den ger mig på söndag, jag tror. Nu hade jag visst ökat igen med x antal procent. Mm. Så nu får se efter ett tag vad det blir för, ja, om man kan se någon trend eller någon sådär, men jag gör inte så mycket åt det, men ja, det är en intressant ny feature som de har. Mm. Så. Ja, lite kort kan jag ta då konsumtion innan jag går över till fortsättning på ämnet som från tidigare. Mm. Att jag då avslutar nu This is Marketing på Seth Godin på Audible. Så den har jag hunnit lyssna igenom på nu. Och jag gillade att han hade lite extra material och sånt där också. Och ja, det var en intressant bok. Så den gillade jag och fick lite att tänka på där. Och jag kommer referera till den allt som oftast tror jag i framtiden. Och även göra min take on it, vissa aspekter han tog fram då. Så han pratade ju allt från så kallat sin tribe då till och den minsta marknaden eller ja, sin lyssnarskara eller vad det nu kan vara, målgrupp. Och på olika sätt då skilja mellan marknadsföring och annonsering och att just att marknadsföra eller vara marknadsförare. Så ja, är det intressant. Och jag tar gärna tips på framtid, för jag har ju en credit på Audible i månaden. Nu har jag en spara där. Och jag var ju på Creative Mornings här nyligen i Göteborg. Och då var det lite boktips där som föreläsaren hade. Så det ska jag kolla in inför nästa månad. Men det var bra. Och sen håller jag på att testa en poddspelare som när jag var i den här. Det var podcastbubblan eller någon annan så här på Facebook. Som heter, vad kallar han det? Pods.one. Podsplayer. Så, och där var det ju lite en sån här spellista, så jag hittade någon ekonomisk podd som hade ett avsnitt om kaffe och det här med kaffepriser och så här. Och där kunde man göra en liten, ladda ner den och göra en liten sån där, säger man, excerpt eller audiogram kan man nästan säga. Så det var lite kul att testa. Och sen att man kan lägga en som en spellista då, som jag inte har varit så där. Stitcher gör ju den, kurera ju en sådan åt mig, beroende på vilka jag har lagt in på favoriter. Men här gjorde jag ju det mer manuellt då. Och då sökte jag på te och jag sökte på pennor och hittade några nya poddar där. Och sen var det några lite andra saker jag sökte på. Och sen försökte jag söka efter våra poddar och hittade alla nästan, utom då faktiskt penna möter papper, så det skickade jag ett mejl till honom. Och han svarade här och sa att han sökte på det och han skulle återkomma. Jag tror han hittade det, men det var någon av dem som jag då känner igen, antingen medverkar på ett eller annat sätt som producent eller co-host, som jag inte då hittade. Och han sa att han jobbade på det. För det är ju det här
algoritmen, men det var lite roligt att testa ny podcastspelare. Mm. Ja, nej men jag är ganska nöjd med det jag har nu, så jag känner inte marknaden för att testa nya appar. Men du kan ju se vad du känner. Ja. Så jag är heller inte egentligen marknaden för att hitta nya poddar heller, utan jag har ju min lista som jag behöver checka mig igenom. Det är mer den där, det är lite mer köra ner huvudet och bara kämpa på. Ja. Det är mer där. Så. Ja, nej, men jag tänkte att vi kanske skulle prata lite sorter och så, men jag vet inte, du har inte testat det så mycket. Nej, jag har inte gjort det, så du får ge mig ytterligare argument för att jag till nästa gång ska testa. Och det är väl lite så också att jag är väl marknaden i det nu också. Jag fick ju positivt signal från Claire då, för det var ju lite där med Kickstarter-kampanjen. Jag hade varit... Det finns ju att man kan vara just in time, och sen kan man ju vara något att det blir lite sent också, eller något annat händer. Så jag hamnade mitt emellan stolarna där på något sätt ett tag. Och blev lite, inte orolig, men jag tänkte, för då... var jag inte med i kampanjen, men så ändå hade pengarna på något sätt transfererats, men jag hade ändå inte access, alltså, ja, jag hamnade där lite mitt emellan. Så jag som skickade ett mail, för jag fick ju sådana här meddelanden från kampanjen och från henne, så jag skickade det då. Så hon har lagt till mig där, så den ska väl skeppa någon gång i början av nästa månad då. Så nu är det fortfarande analogt, jag skriver upp saker och på lappar och annat. Men jag ser, efter vi har träffats och gått igenom de här digitala kalendrarna, så jag är redo för nästa år faktiskt. Att ha någon digital. Kan vi göra så kanske då att vi pausar den lite. Vi liksom den sjunker in lite, så kan vi se, kan jag visa när vi träffas. Och sådär, så får vi se om vi kommer vidare med sorter. Det var ju ganska mycket. Ja. Förra gången. Ja, men jag tycker det är en bra grej. Det kan bli som en lite avrundning, jag kan säga. Och det är ju det här då som hoppar. De lösa trådarna. När jag var ute och gick så lyssnade jag på den här kanadensiska CBC Radio, Spark. Och då hade de ett segment. Den är väldigt fin producerad. Jag blev tipsad från Lotta Gergis Alston och den. Och där pratade de om time management. Och då var det ju någon som hade skrivit en bok som heter Counterproductive. Och prata om hela den här kulturen, hur det kom i allt från, du vet, från bilindustrin och så här till time management kalendrarna och till dagens då, som du säger, det här med skärmtid och att du hela tiden i närheten av telefon och dator och information och även det individuella då, att du kan alltid vara nåbar och alltid kunna göra någonting. Så det var lite intressant, så det kanske är något att grunna på och ta till sig. Nej, men det är, jag faktiskt, jag kan ta det, jag tror att jag hittat, prata om det för ett tag sedan. Det där med att jag hade svårt att hitta, jag kör ju fortfarande analogt, jag testade att ha en bok med jobbsaker och en med liksom, övrigt. Och sen så valde jag att slå ihop det, för att det funkar inte med två böcker och sådär. Så jag tror att jag har börjat hitta lite hur jag ska kombinera det nu då. Jag har ju gjort så att under lång tid så har jag då två olika pennor. Jag har en reservoarpenna för mina grejer, familj och sånt. Och sen har jag en blyertspenna för jobbet, och då skriver jag det i en kolumn bredvid. Och så, men där är också så där att, har jag märkt då, att det kan ju vara ganska långa saker, att om jag skriver liksom, klipp den filmen, så gör ju inte jag det på måndag, utan den hänger ju med till tisdag och onsdag och så här då. Och det är ju inget problem så länge den är på samma uppslag, men ibland så blir det ju att liksom onsdag, då måste jag bläddra, och då tappar jag ju det som har varit då. Och då ska jag testa nu från med faktiskt nästa vecka då, att då, jag har kört några veckor och jag har gjort en veckoöversikt. Det har jag gjort länge, men jag har gjort en separat veckoöversikt som ser lite annorlunda ut, som är bara jobbfokuserad. Och då ser jag ju när det är liksom,
ja, nej, hur jag ska jobba, om det är någon inspelning, om det är någon, alltså, någonting som är, då ser jag bara det och inte de här familjegrejerna. Och då blir det lättare att fokusera, eller liksom, även om man har en översikt så är det lätt att missa saker i en översikt om det är för mycket saker. Mm. Och då blir det så här, oj jävlar, det var ju, kom ju den idag. Men nu har jag liksom bara när jag jobbar och om det är något speciellt, om något möte eller inspelning. Och då är det liksom en, två saker på varje dag. Mm. Och jag har inte med lördag, söndag. Och sen skriver jag det jag ska göra den veckan som en lista. Och så ska jag strunta i att ha det liksom på dagbasigt, utan jag skriver där. Och sen är det inte klart, så flyttar jag det nästa vecka då. Så att det tyckte jag var ett bra sätt att få med båda sakerna, även om de har olika tempo eller takt. Alltså så, för den privata delen, där är det ju okej, gör det här idag. Städa, diska, göra som hämta barn, lämna barn. Alltså det är saker som går ganska fort att göra. Mm. Även liksom redigera. När jag redigerar podd, då gör jag ju det på någon timme. Mm. Men jobbgrejerna, där det är också vissa sådana här bara och så, men många av dem är ju mer, det är ju mer som projekt. Ja. Och jag, just när det gäller, där hamnar jag lite sån här, när det är, jag gör väldigt mycket liknande projekt. Alltså liknande filmer. Mm. Och när jag gör en sån film igen, alltså för, vad vet jag, liksom film nummer 35 i år av samma karaktär, då ser jag ingen mening med att sitta och bryta ner det i mindre. Som man ska göra då, att ja, klipp den, vänd som feedback, klipp version 2, alltså sådär. Det... För du har redan en sån där mall för det då, eller ja, men, du kan hänvisa till... Ja, men alltså jag har ju det, alltså det är ingen idé att skriva, gör en grovklippning för, och sen ja, då har jag gjort det, och sen så kan jag få återkoppling, och sen ska jag göra en ny version. Ska jag få återkoppling, ska jag göra en ny version. Alltså det, jag tycker det är som ingen... Nej. Alltså jag ser ingen vinning att skriva det. Mm. Utan då skriver jag bara, alltså filmen som egentligen är ett, skriver jag som en uppgift. Mm. Och när den är klar så kryssar jag bort den då. Mm. Sen så har jag ibland lite, nu håller jag på med en som är nästan som den brukar, men har blivit lite större. Då kan jag ha liksom en anteckningssida där jag skriver ja, men hitta musik och de här sakerna behöver jag. Alltså när det är så gör jag istället för att liksom ha en, så jag jobbar lite annorlunda med jobbsakerna också, och just att det kan, de sträcker sig över längre tid och det kan dyka upp saker emellan som knuffa ner den, alltså prioriteringsmässigt, även om jag är halvklar med en film, så säger jag, ah, men du behöver inte göra den längre, vänta med den, gör det här i 3 dagar istället. Så att det blir, det är ju saker som ligger kvar väldigt länge, kan du göra. Vilket inte händer hemma. Nej. Så jag vet inte om någon har, om det hjälper någon och så, men det är, jag tyckte ändå det var. För det är en sak som kan vara svårt, som jag har svårt med, att liksom bolla de här två olika typerna av uppdrag. Mm. Är det det som... Är ett, som jag sa, ett som går snabbt och som jag kan göra, där jag kan göra allting på en dag. Om inte, och gör jag inte det på idag så gör jag det imorgon. Mm. Så att, ja. Nej, det är ju det som är lite kruxet i det hela, och jag ser fram emot då att testa någonting nytt för nästa år då med projekt, Prodio, projekt och en journal. För de här viktiga projekten vi kanske inte har varit bråttom, men just att bena ut det här. Jämfört med andra saker som har gått lite på rutin eller som går på, som du säger, över en dag. Det som är ibland med dem då, det är där jag vill då testa sorter som annat, att om det den skjuts på eller något annat kommer i vägen, och sen som du säger, det, man tar till ett annat uppslag och sånt, och vips så är den så kallat bortglömd just då, för man inte har det framför sig. Så där är jag väl lite också, och det är ju där vi kommer med de här eviga frågeställningar om att ha halt på ett ställe eller ha den där långa listan.
som aldrig tar slut. Eller har det då, vad händer om det är mer än två steg? Eller det som är då just långsiktigt projekt och som är på olika horisonter eller nivåer. Så det är många av de här tankarna som går igen. Mm. Och som vi säger, att testa det och pröva det och se vad som funkar. Och sen gärna, det skulle vara roligt att höra lite mer på såna här erfarenheter av det. För vi har ju då, ja, vi har testat mycket och funderat på mycket. Och ja, så det ska ju höra. Mm. Nej, men det jag tänkte på nu, så just det, att det kan ju vara, alltså just det här, viktigt att bryta ner ett projekt, det är ju när det är många olika typer av steg, alltså som vi pratade om, som att starta en podd, alltså det är väldigt mycket olika saker man ska göra, då är det bra att få ner det som man vet och man ser, och då också kunna plutta ut de här på dagar, så att man har tid med det. Yep. Men för mig blir det inte riktigt samma, för då är det ju ofta så, eller som det har varit nu, då får jag ju en film och så, då är det bara det jag gör. Yep. Liksom sitter jag och sen så kommer något annat och då är det är nästan bara det jag gör också, så att jag är ju väldigt liksom, det blir ju mer, sen kan det vara någon liten, alltså någon pytteliten grej, jag ska ringa och prata med någon och just också att i samma steg då känns det inte, då känns det inte som att man behöver bryta ner det, om det är liksom återkommande. Så alltså det är ju så här, och då blir det lite samma som att, jag vet jag, bryta ner duscha i ett projekt. Det blir ju konstigt liksom, gå in i duschen, gå ut i duschen. Okej, okay, ja, jag har gått in, bra, jag har gått ut. Det viktiga är, som jag, Lotta Geis Hälsson hade i ett avsnitt på Trendpel, det är ju att man har ett anteckningsblock som är vattentåligt. Så om man kommer på den här bra idén så kan man skriva in ner den i duschen. Mm. Ja. Ja. Så var det med det. Just. Bra. Det är inte riktigt vad vi pratar om, men det kanske, kanske någon kan berätta för oss när ni lyssnar på detta. Just. Då skulle jag vilja tacka Jim Johnson för jingel, Kjell-Åge Vikansson för logotyp och Kaj Lundén för hjälp med hemsidan och Indiska te- och kaffemagasinet och Kränku för teet vi har klankat ner på idag. Ja, ja, du får tala för dig själv. Ja, guteblandningen. Ja. Som jag har. Ja. Så att, vi finns på Facebook, vi finns på Twitter, vi finns på Instagram, vi finns på internet som just produktivitet. Jag sett. Ta gärna kontakt med oss, tipsa en vän och drick te. Just, drick te. Nu ska jag ta en sista slurk här av guteblandning. Cheers. Skål.